Ja, säg nu ja. Ja, jag är klart jag är nöjd. Med tanke, får analysera bäst. Om man tittar på hur förra årets resultat, 4-1. Det som jag sa innan i tältet där inne, att största siffrorna är mot J Södra borta förra året. Och så var vi inte med i matchen mot Giffarna förra året, eller i år. Det är de enda matcherna som vi har varit långt ifrån de här snart 2 åren jag var i klubben. Så att givetvis är det väldigt skönt då med ett sånt anfallsglatt och målfarligt och så många poängspelare som J Södra har. Och sen har vi 0-1 med tanke på att vi har 6 backar borta och den enda backen vi spelar med får spela på en lite ovan position, lite till höger. Så ser det ju väldigt virrigt ut första 4 minuterna och sen ser det helt otroligt bra ut med tanke på att 3 amerikaner och 2 ytterbackarna har inte spelat i den positionen någon gång här. Så att det är fantastiskt, det måste jag säga. Extra roligt också för Bagger som har kämpat och slitit och får göra mål och avgörande målet dessutom. Det är tråkigt med Jonas utvisning, jag vet inte, jag kan inte uttala mig om den, men vi hamnar i ett läge där vi givetvis blir väldigt låga då efter målet, eller efter utvisning ska jag säga. Men vi gör det fantastiskt bra ändå, de skapar inte speciellt mycket. Utöver målet så är vi i de farligaste lägena, förutom Haidar Evers skott utanför så har vi några frilägen där vi kunde punktera matchen på också. Så att givetvis är jag väldigt nöjd med matchen. Frågor till Tone. Har du någonting du vill? Nej. Det här tog Ronne. Du fick ju kost då. Du blev av med 2 vidare till nästa match. Ja, det var just därför jag känner lite så här bitter eftersmak. Både jag, Jakob och Jonas är borta. Ja, så givetvis, det är ju 2 poängspelare hos oss. Men idag var det David och Bagger som var poängspelare, så vi har också brett oss lite grann. Men det blir en jobbspost, blir det. Jag hoppas att några hinner läka till dess och de som är sjuka hinner bli friska till dess. Så att vi får ihop ett slagkraftigt lag, för det behövs. Men det är sånt som tillhör spelet givetvis, men just nu så är det tungt när vi har så mycket sjukdom och skador givetvis. Utvisningen satt du ju väldigt nära, eller stod väldigt nära så att... Ja, jag tittade inte mer när jag såg bara när han puttade ner Jakob. Sen tittade inte jag på situationen. Så. Men domaren sa att det var utvisning, så det var inget att säga. Ja, Mats. Varsågod. Ja, det var inte... Jag tyckte vi började bra. Vi hade ju tre bra chanser. Ja, som Torane sa, de första 5 minuterna. Och sen var det inte mycket som passade ihop idag. Vi var för stillastående, vi låg för högt i första halvlek med positionerna, så vi fick inga stationer att släppa boll på. Vi fick inte in bollarna bakom fyrbacklinjen heller som vi hade sagt. Det var helt enkelt för stillastående och för idéfattigt under hela matchen egentligen. Även när de blev en man mindre andra halvlek så fick vi inget. I och för sig, då blev det att Ljungskile stod väldigt djupt. Det blir inga ytor just att spela på. Så det blev ju mest höga bollar in och hoppas på att det händer någonting. Men vi föll in lite för tidigt i det spelet egentligen som de gärna ville att vi skulle falla in. Och det blev tack vare att vi inte hade någon fart på bollen och överhuvudtaget hade för dålig rörelse. Och det går inte mot Ljungskile, det är bara så, för då är de så pass duktiga i defensiven i alla fall. Men för mig kändes det mer som en 0-0-match. Vi går ju bort oss en gång där då de gör sitt mål. Så vi ligger ju, jag vill se det först, men det verkar som om Kalle går upp och ropar att han har bollen och sen går han inte på bollen ändå. Och sen ligger vi helt fel i positionerna då. Men, vi måste utnyttja någon av de första chanserna vi har och då ser matchen helt annorlunda ut. Om vi ser avslut totalt så vinner vi med 17-6. Så avslut på mål 8-2. Då ska man inte förlora en match. Peter? Mats, vad säger du om Jocke Karlsson bänkade idag? Hur resonerar du kring det? Nej, det var ju en beslut jag tog. Om Jocke eller Kalle eller Zora, för jag ville gärna starta med Derek på den defensiva
positionen på mittfältet för att försöka få uppspelen därifrån då, vilket inte fungerade särskilt bra idag. Så det var, inte säga att det var ett, ja, lite känslan jag haft de sista träningarna också. De sista matchen som Jocke inte såg jättestabil ut längst bak mot Örgryte heller då jag tog upp honom sen. Du är orolig med tanke på att inte få till ett bättre anfallsspel i en sån här viktig match? Nej, orolig. Alltså, klart vi var väldigt stillastående idag och då får vi inte igång vårt anfallsspel. Så är det. Så enkelt är det och det måste vi ändra. Det har vi en vecka på oss att ändra på. Hur tänkte du när du satte in Jocke sen då? Offensivt, jag ville ställa om till 4-4-2 och spela kvar med Michael då på centralt mittbana och blir ganska så öppet då. Det var det som egentligen bestämt ett bytet ja, lite före där då att vi gör det och sätter upp två anfallare. Och då ville jag egentligen trycka upp ytterbackarna lite högre också. Därför ville jag ha in Jocke i den positionen då, så vi inte blir alldeles för öppna bakåt i alla fall för kontringar. Hur tänkte du när du satte in